Hej och välkommen hit till Biostocks TV-studio där vi idag har med oss Maria Alriksson som är VD på Abera Bioscience. Maria, skulle du kunna börja med att berätta lite kort om Abera Bioscience och vad ni gör för något? Absolut. Vi är ett bolag som utvecklar vacciner baserade på våran patenterade och innovativa teknologiplattform, Abera. Vi har en huvudkandidat, ett vaccin mot pneumokocker som vi nu planerar att ta in i klinisk fas 1 under 2022. Vi utforskar immunonkologiområdet och vi har flera prekliniska samarbeten kring vacciner mot klamydia, covid-19 och ETEC bland annat. Du nämner här er plattformsteknologi Abera. Skulle du kunna berätta lite mer om den? Ja, men väldigt kortfattat handlar det om att vi kan fästa sjukdomsspecifika antigener på vesiklar som kommer från gramnegativa bakterier. De här vesiklarna, de är bärare av antigenen. De förstärker effekten av antigenen i kroppen. Och på så sätt så kan vi få breda vacciner med starkt skydd som vi dessutom kan ta via näsan och där få ett lokalt skydd mot sjukdomen som i fallet pneumokocker. Där vi också då kan hindra koloniseringen och hindra spridningen i samhället. Mm. Och om vi tittar lite på er affärsmodell, hur ser den ut? Vi satsar på att utveckla vaccinkandidater till sen preklinisk eller tidig klinisk fas för att sen så utlicensiera eller sälja dem till större bolag. Vi skapar också samarbeten med bolag för att designa vaccinkandidater och tillsammans utveckla dem vidare. Och om vi tittar lite på era vaccinprojekt då, skulle du kunna berätta lite om dem? Absolut. Vi har en huvudkandidat inom pneumokocker som vi nu förbereder för klinisk fas. Den har vi utvecklat under flera års tid genom bidragsfinansierade projekt. Men vi vill nu accelerera hastigheten och skala upp produktionen och gå in i kliniska faser 2022. Sen så har vi projekt inom immunonkologi där både extern forskning och interna experiment tyder på att vi kan kombinera befintlig forskning och som ger goda effekter med våran plattform och förstärka det här ytterligare. Här har vi en ganska bred approach under året för att sen kunna välja vilka indikationer som är mest lovande och ta dem vidare under 2022. Mm. Sen så har vi historiskt sett utvecklat många av våra projekt och även vår plattform genom bidragsfinansierade semiakademiska samarbetsprojekt. Och det kommer vi också fortsätta göra och har bland annat ett stort EU-projekt inom klamydia och flera samarbeten inom covid-19. Du nämner här också att ni är på väg att accelerera utvecklingen här framåt. Ni genomför just nu en ny emission om lite drygt 24 miljoner kronor. Vad ska ni använda det här kapitaltillskottet till? Ja, men det är ju för att vi vill snabba upp vår utveckling inom immunonkologin och vi vill förbereda pneumokockvaccinet mot klinisk fas. Och blickar vi framåt här nu, vilka milstolpar kan vi se fram emot från Abera den närmsta tiden? Just nu så håller vi på att göra de avslutande optimeringsstudierna för vårt pneumokockvaccinkandidat. Så att där har vi vår första milstolp i att vi har en färdig kandidat som vi också kan diskutera med potentiella licenstagare kring. Och sen så kommer vi under det här året att göra flera olika studier kring immunonkologi där vi har en milstolpe att välja en eller två indikationer att satsa vidare på. Under 2022 så har vi ju då våra kliniska studier för pneumokockerna, både att gå in i dem och få resultat som ju blir väldigt intressant. Där hoppas vi att i en tidigt skede kunna använda en modell som heter Human Challenge som också kommer att ge oss viss indikation på effekten. Något som man annars kan få först i klinisk fas 3. Spännande, Maria. Vi ser fram emot att följa er resa här och önskar lycka till. Tack så jättemycket.